Toralf fyller år och har tagit med sig några kompisar till Gävle för att gå på hockey. Eftersom det är en särskild dag får de också en specialvisning bakom arenan där såväl tränare som gamla legendariska spelare väntar. Hej! Är det bra? Är det fint? Vad heter han då? Han heter... Vad heter Tommy heter Tommy. Jag. Tränare. Tränare. Jag tränar. Hej Tommy. Hej. Hur mycket fyller du då? Ja, jag fyller... 43. 43? Och så jag tror jag mig i det, så kommer aldrig lämna laget. Nej, det vet jag inte. Men ingen AIK, ingen Modo, inga. Nej, det hoppas jag verkligen. Färgstad då? Nej. Jag försöker få övan ibland, det går inte. Nej, det är inga. Nej. Men, jo, nej men hur vill du att matchbilden ska vara? Matchbilden ska vara att det är vi som tar initiativet. Att det är ja, initiativet! Att ni, aggressiva. Att ni har mer puck inne hav och så. Ja. Och så får checka den högt i banan. Det ska vi göra. Mal. Alltså det rör på skridskor snabbt. Jajamän. Så de blir trött. Ja. Fyra är tvinnen med den. Nej, mer och fem. Tror du det? Skit om ni har bra fysiskt material så. Ja. Jag kan mycket hockey. Nej, ja, det vet jag. På då? Ja, jag skulle försöka hitta en puck. Ja. Så fixar vi det va? Ja. Hos dig så du kan känna och... Jag kan ta mig hem och lägga i jackfickan. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Kan du visa hur var det? Ja. Du kommer till mig imorgon efter vid dag. Kan du visa en puck? Ja. Ja, det kan du göra. Ja! Ja. Kan du få en kram då? Ja, det är klart. Ja. Här, hade du ingen puck? Så. Vad är det då? Bosse, det är de här handskarna Ove Molin har. Ja. Du ser bra. Bosse, vill du få ut ett skott? Brynäs, det är ett lag som jag älskar och har dyrkat sedan 86. Det är ett bra lag. De gör mig glada. Jag kan sätta upp på hemma på, i finrummet. Jag kan dela och pussa så han får dem. Men brukar hämta en till. Men ska jag ge bussen här? Ja, gör det. Men du kan fundera, du. Sådär. Så. Men, ska jag få här? Ja, gud. Men du. Men gud. Men vi har samma som tog upp, ja. Ibland går det väldigt bra. Ibland går det mindre bra. Att man är riktigt fans och stöttar dem. Även i framgång och motgång. Som därför barn gav en ringen mot mor. Vi nästerar i hockey ikväll. Vi är klädda i rött, vi är klädda i gul. Vi är klädda i svart för all. När Brynäs Tigers vässa klona, då ska pucken in i mor. När Brynäs Tigers vässa klona kommer snart vår segerbror. Inga backar finns som stoppar vårat gäng med schyssta tag. Brynäs Tigers, Brynäs Tigers, Sveriges bästa hockeylag. Den har inte jag hört. Den har inte jag hört för dig. Den har jag på sin hemma.